När vice riksbankschef Martin Flodén höll tal på Riksbanken den 12 juni 2019 fokuserade han på frågan om hur betalningssystemet RIKS kan anpassas till ny teknik och en betalningsmarknad i förändring. Vi ser ju att den svenska betalningsmarknaden ändras snabbt. Det sker fler och fler betalningar som är sekundsnabba genom Swish-applikationen framför allt. Vi på Riksbanken ser ju framför oss att betalningsmarknaden kommer att fortsätta utvecklas i den här riktningen. Det blir fler och större transaktioner som ska gå snabbt. Det sker väldigt mycket i bakgrunden när en sån här betalning ska genomföras. Och den infrastruktur som vi har idag, den är inte anpassad för sådana betalningar. Så att det här handlar om är att modernisera vår infrastruktur som ligger bakom betalningarna. Vad ser du som den bästa lösningen på det här? Att utveckla sådana här betalningssystem, det är dyrt. Det krävs stora investeringar i IT-system och det är också dyrt att driva systemen. De ska ju vara igång dygnet runt, året runt och de ska ha väldigt mycket säkerhet, robusthet, backup och reservlösningar. Så jag tycker att det bästa är att samarbeta med andra centralbanker och utnyttja stordriftsfördelar. Och det vi ser framför oss är att vi ska samarbeta med eurosystemet och Europeiska centralbanken och använda den plattform som redan finns utarbetad där, TIPS.